Hej och välkommen till min Let's Play på Call of Duty Modern Warfare 3. Jag blev tyvärr avbryten för jag fick besök här och nu är jag ensam så jag kan utföra det här. Så jag kan vara i fred. Jaha, var är de någonstans? Nej, han var död. Men kom igen då. Nu äntligen fick jag honom. Nej, inte en fiende. Oh. De var för många här. Var är de någonstans? Ja, där har vi. Granater. Oho. Här borde vara mer användbar. Där. Den gick på 1000. Den hade jag gärna velat använda, men. Åh, visst ja. Jaha, nu går vi över till helikoptern. Nej, det tar alltså för lång tid att. Jag försöker koncentrera mig och inte prata för mycket. Jag ska försöka. Ni är alldeles för nära. Men va? Oh. Det är inte lätt att sikta. Mm.
Jag ska träffa de här fåglarna. Nu, äntligen. Och nu kommer vi vid slutet av banan här. Var det alla? Ja, deppa du bara, Volk. Oj, oj, oj! Hör ni något? Det låter inte bra. Jösses, de är alldeles för många. Jag har inga fler sådana här granater nu. Nej, jag har ingen mer ammunition. Åh, titta! Eiffeltornet rasar. Se upp! Otroligt.
Jag undrar om fransmännen har på reaktionen när de spelade det här. Ja, men det var allt för den här gången då. Så ses vi i nästa Let's Play av Call of Duty Modern Warfare 3.